Toppen, och detta är också en A-final. Träningen Olm, nummer 287, Jakob Jonsson! Från Dragon BMX, nummer 252, Marcus Lett! Från Märsta, nummer 37, Vincent Molin! Träningen Olm, nummer 260, Benjamin Björklund! Från Nyrån, nummer 172, Simon Hugo! Från Kungsbacka, nummer 258, Samuel Kjol! Från Nyrån, nummer 209, Jön Pettersson! Från Malmö, nummer 434, Oskar Borg! Vilken galen start! Det ser ut som att vi har Marcus Lett från Dragon BMX ligger på tätt av Jakob, men Jakob går in och tar! Han tar klubban! Det är som Jakob kommer att komma på skott och första klubban! Ja, Marcus Lett direkt efter! Därför har vi vinter för den, men det ser ut som att Benjamin Björklund går! Ja, det är så tajt! Det är så tajt! Men Jakob verkar ligga först här! Jakob kommer att gå först in i kurvan, tätt följt av Marcus Lett som försöker köra lite lägre kurva. Därefter har vi Benjamin Björklund som gör det för vinter för den! Det är just det här! Det är just det här! Det är just det här! Det är just det här!